Välkommen till CAD del 1. Och som brukligt är så ska vi titta igenom lite det här programmet ICL, hur det fungerar. För att komma igång med det, för att lära oss att kunna läsa och förstå och konstruera elscheman. Men också för att kunna lära oss symboler, beteckningar och standarder. Så fort ni ritar någonting i ICL och ska spara det, så blir det ett format som kommer heta DVG, alltså DWG. Och det formatet är precis samma format som AutoCAD också har, alltså ett dyrare program. Så ni skulle alltså kunna rita någonting i ICL för att sen kunna använda den i AutoCAD. Det vi gör ifrån början här nu, det är att vi går upp på och tittar på de här menyraderna som vi har högst upp här. Och då ser ni att längst till vänster så står det alltså arkiv. Och sen har ni menyer och sen har ni inställning, import, blad, rita, ändra, plås, text, symboler, väggar, kanalisation, hjälp, egna och övning som står för övningar alltså. Och där kan ni alltid träna. För att hitta olika övningar, hur ni ska jobba med de här olika verktygen. Vi kommer lära oss några verktyg idag, som till exempel att rotera. Och vi kommer också lära oss några symboler här. Som till exempel central, hur en central ser ut. Kabel och ett uttag också. Men som brukligt där så börjar vi med att börja från början. Och då gör vi genom att vi går först till arkiv, trycker där. Och så tar vi ny ritning. Och då får vi alltså en ritram för installationselen här va. Och då ser vi högst upp så står det pappersstorlek. Storlek på pappret som är A3. Och vi ändrar på det och tar A4 på grund av att när vi sen... Om man skulle skriva ut det här till exempel så går det lättare om man har så fungerar det lättare till en skrivare eftersom en skrivare många gånger skriver för flertalet gånger ut i A4. Men har ni en A3-skrivare eller en A1-skrivare och då skulle ni kunna alltså göra den i A3 eller A1 va. Men det är inte många som har en A1-skrivare och knappt en A3-skrivare hemma va, om det inte är på företaget. Rithuvudet. Rithuvudet är någonting som vi tar inget på den här gången. Och varför gör vi inte det då? Nej, därför att det här kommer vi gå igenom sen på teori på lektionen om rithuvudets betydelse. För en rithuvud, på rithuvudet så kan man alltså se vem som är konstruktören. Vad är det för ritning? Om det är en arkitektritning eller en elritning eller en VVS. VVS-ritning. Här kan man alltså se vad det är för ritningar. Man kan alltså se vilken skala det är också. Vilket datum och hur ny ritningen är. Men i vårt fall så väljer vi inget där. Och skalan på utskriften har vi på 1-50. Låter bra där. Och bladstrukturen standard. Och så trycker vi på OK. När vi har tryckt på OK så troligtvis så kommer det fram den här rutan hos er då, om ni har jobbat med det här programmet förut. Och i mitt fall så trycker jag på nej här va, därför att jag vill inte spara den gamla ritningen som jag hade. Den har jag ju redan sparat sedan tidigare. Så jag trycker på nej där. Och då är det ju så att då kommer det upp någonting som kallas för ritningens inställningar här va. Och då är det så att bakgrunden är alltså grå med färgnumret 18 och symbolerna är grönt med färgnumret 1. Och ritramen runt omkring ska alltså vara grön med färgnumret 1. Jag har ju ställt in den här sedan tidigare på grå därför att jag tycker att den är mest lämplig. För mig i alla fall när jag jobbar med det. Man blir inte så trött i ögonen. Ungefär som om man skulle jobba med svart färg i bakgrunden. Och det är ju så här att när ni väl skriver ut ritningarna sen. Efter ni har gjort en ritning så kommer aldrig
bakgrundsfärgen med, utan den är alltid vit. Så hela ritningen i sig själv blir bara svartvit med grå skalor. Och det är därför som jag har valt symboler med grön färg. Därför att det finns två färger som är väldigt starka, om man säger så ungefär. Och det är grön och röd. För att gör man om det här nu till en svartvit utskrift, så blir grönt väldigt svart, som rött ungefär. Och det där kan man märka sedan. Det där kan man märka på ritningar när man läser dem och tittar på dem när det är i DVG-format. Att många gånger så ritar man faktiskt ledningar i grön färg och möbler och sånt i bakgrunden, för att kunna se ungefär var man ska placera armaturer och sånt. Brukar man rita i cyanfärg, eftersom cyanfärgen blir väldigt ljusgrå och inte överträffar på något sätt kablarnas svarta färg. Utan det ska ju vara så lätt och estetiskt som möjligt att läsa en ritning. Så därför ska man ju göra den väldigt behagfull, om man säger så då. Så att det inte ska kunna bli några missuppfattningar för elektrikern som gör, eller montören som gör själva jobbet. Så i mitt fall så väljer jag bakgrunden grå. Men om jag skulle ändra den här till svart till exempel, så trycker man bara med vänsterknappen. Och så går man upp och så trycker man bara på svart. Och bekräftar det genom att trycka på OK. Och är man då nöjd med de resultaten som man har här, så trycker man bara på OK. Skulle det nu bli så att ni kommer på att det här var ju helt värdelöst. Ja, nu gjorde jag ju bort mig. Nu har jag ju ritat klart hela ritningen. Och jag vill ju inte ha med svart bakgrund. Ja, då kan man ju faktiskt ändra på det. Det gör ju ingenting, va. Utan då går man ju bara upp till inställningar. Och så tar ni bara ritningsinställningar. Och så trycker ni där. Och så ändrar ni bara bakgrunden till den färgen som ni vill ha. Kanske grått, va. Och så trycker ni på OK. Ja, sådär. Bara för att det ska vara så lätt för er att se också, så tror jag nog att jag går tillbaka. Och sen tar jag nog svart ändå där. Tar svart ändå och tar OK. Och så tar jag OK igen. Och då är det så att jag vill placera ut en central som det ska gå ut en kabel. Och det brukar man kalla för en gruppledning. Så fort det går ut en kabel ifrån en central, så är det en gruppledning. Okej, då kanske det är någon som tänker så här. Men vänta här nu då. Om jag nu har en lägenhet eller om jag har en offentlig byggnad och det ska gå ut 40 ledningar ifrån en central, blir inte det väldigt plottrigt? Jo, det blir det. Och därför ritar man inte det på det sättet, om det skulle vara 40 kablar som kommer ut från en central. Hur ritar man då, kanske ni undrar? Ja, det ska vi gå in längre fram. Så det gör vi inte i den här delen, men det ska vi gå igenom senare. Men vi börjar med att vi tar fram en central. Och då gör vi så att vi tar fram en infälld central. Den som är längst till höger. Trycker på den med vänsterknappen. Och då kommer det fram någonting som heter byt aktiv blad. Om man jobbar med AutoCAD-program, så brukar det vara så att man kallar det för layer eller lager. I ICL så kommer han med en rekommendation här. Att han vill placera centralen som vi ska lägga ut i ett lager som heter centraler. Och det här är ungefär som om man skulle översätta det här mer praktiskt till bondförnuft och säga då att lager är ungefär som att rita med kalkeringspapper. Därför att allting som ni ritar på, det är ungefär som att man sätter ett kalkeringspapper på det andra. Så att till slut så blir det en komplett bild. Och på så sätt så kan man alltid välja vilket papper som ska ligga framme. Bara för att man inte ska kunna göra bort sig att sudda ut saker som är viktiga, som man inte ska röra. Men i det här fallet så sätter vi centraler på lager
central. Och det gör vi genom att bekräfta genom att trycka på byt blad, rekommenderas där. Då är det så att ni ser centralen nu, va? Och då kan det vara så att ni kanske upplever den väldigt liten. Och då kan man alltid förstora. Och har man en mus så rollar man bara på scrollerknappen i mitten här, va? Och då ser ni att ritramen, den ändrar sig också, va? Det är ramen som vi använder för att rita inom. Och så ser ni att centralen blir bara större och större, va? Det märker ni, va? Okej. Jag gör så att jag placerar den här centralen någonstans i mitten på ritningen bara. Ni som inte har en mus, ni måste nog tyvärr gå då till höger sida där ni har verktygen. Ni som bara ritar med ritplatta. Till höger sida så ser ni alltså att ni har någonting som är ett förstoringsglas. Och det är för att zooma in. Och sen har ni en annan knapp där för att kunna zooma in allt som ni har ritat. Och en tredje för att zooma in det som ni absolut bara vill zooma in. Men nu ska vi i alla fall rita ut den här centralen, va? Och då ska vi se vart den hamnar någonstans. Vi sätter den här i mitten bara. Så, där har vi den. Nu är det ju så att programmet kommer ju ihåg att du använder den senaste apparaten. Och skulle du nu vilja sätta ut flera likadana, så behöver du inte gå upp till verktygen och välja central, utan han kommer ihåg det. Det är därför du har den här transparenta symbolen här hela tiden. Men vi tar ju bort den, och det gör vi genom att trycka på escape eller höger knappen på musen. Så där då. Och nu är det ju så här att nu har vi en central, och vi tycker ju att den här centralen, den borde inte alls vara liggande, utan den ska vara stående. Och då ska vi lära oss ett nytt verktyg nu. Och det är att kunna rotera den här. Och då går vi alltså upp till ändra på grund av att vi vill ju ändra den här apparaten, va? Karaktären på den här apparaten genom att snurra på den. Och då går vi till någonting som heter rotera, och då ser ni att det står ett R där. Det betyder alltså att antingen så kan man trycka nu på rotera här och rotera på centralen. Eller så kan man trycka på ett R och få då R längst ner på kommandobryggan här nere. Det betyder alltså att trycka på ett R här nere och så trycka på return. Då får vi alltså R här nere. Och det enda som jag behöver göra då är att jag går upp och ringar in det som jag vill rotera på. I det här fallet centralen. Och bekräftar det genom att trycka på vänsterknappen när jag är klar. Datorn i sig själv, eller programmet i sig själv, bekräftar det till mig genom att fylla i han som vit färg. Så att jag förstår vad är det som ska roteras. Alltså programmet ger mig en bekräftelse att är det här som ska roteras? Ja, säger jag genom att trycka på enter eller return-knappen. Och på så sätt så trycker jag på vänster knapp på musen och så kan jag bara rotera på den, va? Åt vilket håll jag vill. Och jag väljer här. Tittar vi nu på centralen som symbolen här, så märker ni liksom att ni har någonting som är en rund ring här, va? Och sen går det ut som en pinne och sen är det som tre stycken streck här, va? Symbolen för centralen, när man ser en rund ring med ett streck med tre stycken flaggor så här, det betyder att det är en huvudbrytare som är trefasig. Alltså den har faserna L1, L2 och L3 som den bryter. Och det är ju så en huvudbrytare gör i en central. Den bryter ju tre faser. Då kanske frågan kommer, vadå, är inte alla centraler med tre faser? Faktiskt inte. Det finns faktiskt gamla centraler som kanske bara har en fas. Men i det här fallet så är den här med tre faser. Och flertalet av alla nya centraler som sätts upp idag, alla centraler som sätts upp idag skulle man kunna säga, är ju trefascentraler. Så att också ifall de är fyrledarcentraler eller femledarcentraler, alltså neutral, jord,
L1, L2, L3, alltså 5, eller PN, alltså Protect Earth Neutral i ett och samma, och L1, L2, L3, alltså fyrledare, så är det likväl med tre faser i varje, va? Det här är ju symbolen för centralen, och nu ska vi dra en kabel där, va? Och då ska vi gå upp på rita, och så ska vi lära oss var vi hittar ledning, och det hittar vi på LL. Och område säger han på en gång som man vill sätta in där på. Ja visst, säger vi då då. Och då är det så att då ser ni att han hittar honom på en gång här, va. Och så trycker vi en gång. Och så går vi någonstans hit. Och så trycker vi på vänsterknappen in och till. Och så drar vi ner den, för det är här vi vill ha vårt uttag. Och när vi klarar sen, ser ni att han kommer ihåg hela tiden. När vi klarar sen, då trycker vi antingen på högerknappen eller på escape. Och då försvinner den. Och det här var den andra symbolen som vi har lärt oss idag. Alltså ledning. Här har vi alltså en ledning som går utifrån centralen. Alltså en gruppledning. Det skulle kunna vara alltså en säkring i det här fallet. För hemmabruk som ligger på 10 ampere till exempel. Då sätter vi dit ett uttag. Och då gör vi likadant att vi går tillbaka till verktygen. Trycker på uttag. Och i det här fallet så ska vi se. Vi tar ju fyllda här, va? Så att det är ifyllt. Och så tar vi jordad för att vi ska ha in en infälld, va? Infällt uttag. Och så placerar vi den med flit här. Och så lär vi oss än en gång hur vi ska rotera den här. Vi börjar med att vi trycker på högerknappen på musen och escape för att få bort uttaget som vi har transparent framför oss. Det här vita. Och så går vi upp till ändra. Trycker på rotera. Och den här gången så trycker vi inte på R där nere, utan nu gör vi det på ett annat sätt. Och så fyller vi den här genom att trycka på vänsterknappen. Och avslutar det hela med att trycka på vänsterknappen. Och datorn visar, är det den här som du bekräftat vill ändra på genom att han gör den till vit färg? Ja visst, säger jag genom att trycka på return. Jag går nu till uttaget och vänder på han. Så. Det här strecket som ni ser precis vid uttaget, det betyder ett streck att den där monteras emot vägg. Och vad är det som kommer ut ifrån väggen? Jo, praktiskt så är det väl kabeln som kommer ut från väggen, va? Därför sätter man alltid ett uttag. Nu ska vi se. Tar vi och flyttar den också, va? Trycker vi på. Jag tar om det igen. Jag högerklickar på uttaget och så tar jag flytta. Därför praktiskt sett så sätter man ju den alltid så här. Så kabeln kommer alltid in bakom uttaget. För det här som ni ser på den här sidan, där ska man ju sätta dit stickproppen. Så nu har ni alltså lärt er tre stycken symboler. Hur centralen beskrivs och ritas enligt svensk standard. Och hur kabeln ser ut. Och hur ett uttag ser ut. Och både uttaget och centralen i det här fallet är ju infällda. Så nu har ni ju alltså lärt er på den här filmen skillnaden mellan infälld och utanpåliggande apparat. Och tre stycken symboler. Hur man ritar central, kabel och uttag. Och hur man lär sig att kunna rotera en sak och flytta en sak. Tack så mycket för det här. Då fortsätter vi med nästa film sen när ni har tränat på det här.